Jag gjorde ingen ritning, ingenting. Jag tittade inte ens på några andra bilar. Jag bara skapade min egen bil som jag ville att det skulle vara. Det är hemmagjort alltihopa. Ja, med träpinnar och pryglar. Men den är handgjord på plats. Så att det finns inga formar och ingenting sånt. Utan den är one-off. Oj jävlar! Oj då! Hallå, hallå! Halloj! Hur är läget? Jo tack, det är bra. Hörru, vad blåsigt idag. Ja, väldigt bra. Så den har varit länge nu. Men idag ska vi titta på en konstig, ska jag säga Saab? Ja, det har i alla fall varit en Saab. Det har det varit. Eller 2 Saabar har det varit. 2 stycken bottenplattor från Saab. Som jag satte ihop då för 35 år sedan. Vi satt ett gäng kompisar och tittade i biltidningar. Och sen var det här snacket om att man ska ha haft en sportbil. Och på den tiden hade man inte så mycket pengar. Och då sa jag, då får man ju bygga en själv, så om man ska ha en sportbil. Det är tokigt, det går inte så mina kompisar. Så var det lite vadslagning så här. Dagen efter så köpte jag 4 hjul till en Saab. Jag hade en kompis vars pappa sålde Saab här i stan. Och sen pratade jag med honom då, och sen fick jag gå på deras skrotgård och plocka delar. Så jag hittade då 2 Saabar som jag ville sätta ihop, sa jag till dem. Och på den vägen är det. Det är 2 stycken Saab 900 OG. Alltså. Den ena var en polisbil som krockade här utanför stan. Så de poliserna, de var ju när jag tittade på sin gamla bil hur den förvandlades i stort sett varje kväll. Jag gjorde ingen ritning, ingenting. Jag tittade inte ens på några andra bilar. Jag bara skapade min egen bil som jag ville att den skulle vara. Det är hemmagjort alltihopa. Ja, med träpinnar och pryglar. Men den är handgjord på plats. Så att det finns inga formar och ingenting sånt. Utan den är one-off. Karossen och allting sånt, det är byggt i glasfiber. Byggt på en kärna av Divinycell. Och sen är det glasfiber och kolfiber och lite kevlar på in- och utsida. Jag jobbar med båtar. Jag jobbar mycket med glasfiber. Reparerar och bygger och fixar. Jag har ett båtvarv som jag startade 82. Så jag hade hållit på lite grann med glasfiber. Ja, det tog ungefär 4 år. Jag började 85 och så var den färdig 89. Körde med den i 2 år. Sen plockade jag isär den för jag ville ändra på lite små saker. Och så var det familj och firman var större. Tiden var knapp. Och sen har den stått i vägen nu snart 30 år. Och nu fick jag ett ryck här för ett par år sedan och sätta ihop den igen. Med lite förändringar. Nej, den var röd, som en sportbil ska vara. På den tiden hade jag en sån här Ferrari röd. Men sen ville jag väl göra det lite modernare. Och så var det den här grå metallic då. I grund och botten så är det en standardfärg. Sen har vi har gjort om lite grann. Vi har lite större flakes, eller vad det heter. Och sen har vi i klarlacken lagt lite guldpearl. Så att när solen lyser på den så då ändrar den lite grann färg. Det är 2 stycken 900 OG då. Och den först här fram så den sträcker sig ungefär hit. Den främre bottenplattan som är från polisbilen då. Och sen så har jag satt dit en framdel till från 84. Sen svetsade jag ihop dem med ram och bågar och pinnar och allt möjligt. Så satte jag motorn här och då fick man ju bra viktfördelning. På den här modellen så går ju drivaxeln ut i bakkant. Motorn sitter ju framför drivaxeln på. Så det är gynnsamt på det här sättet. Ja, torpedväggen satt här. Så att den där har jag bara tagit bort. Förstärkte upp det lite med lite pinnar och rör. Så styrstången sitter ju här. Ratten har suttit fast. Rattstången här, gått ner här. Svetsat ihop det där. Så man kan ställa in alla hjulvinklar
Och sen har jag gjort en liten specialgrej här för växling. Det är en 5-växlad låda. Det sitter en likadan platta med sån här PN där fram. Så att jag kopierar rörelsen. Så att det funkar jättebra. Ja, det är en 16 ventilers turbomotor med intercooler. Den är inte trimmad på något sätt, utan det räcker så gott som det är. Jag har inte byggt den för att jag ska ha någon prestanda, utan jag har bara byggt för byggandets skull. Törs inte åka med den så fort heller. Jag får inte hända något. Här satt motorn förut då. Men nu sitter det lite andra grejer här. Tanken sitter här nere. En rostfri tank som rymmer 30 liter. Så jag kommer mellan mackarna i alla fall. Ja. Det här är standard original. Stötfångaren. Så allt sånt där, det har jag sparat. Så luften går in här. Så kommer in här, så går den igenom här. Och så går den upp och ut här. En del luft går förbi för att det inte ska bli för mycket lufttryck. Ja just det, de här bakom klockorna här, de drar ner luckorna till lamporna. En liten grej som jag hittar på själv faktiskt. Jag har inte sett det på någon annan bil. Det bygger på vakuumsystem. De går ner när man tänder lyset. Då släpper förbi strömmen på de här vakuumklockorna som suger ner de här. Så sitter Saab 90-lysen här bakom. Så det är mycket Saab-delar. Blinkers, det är Saab 900 som jag har gjort om lite grann. Jag tog bort den här vita delen här. Och sen har jag slipat till den lite grann här. Och det har jag gjort nu andra gången den har blivit färdig. Och sen tyckte jag det var kul att få lite Saab-look på grillen också. Och sen har jag gjort om, sen den var röd, nu har jag gjort hjulhuskanterna lite större som går ut. Förut gick den bara rakt här. Jag tyckte det fattas lite grann. Det var lite sådana smaksaker jag ville göra om. Ja, dörrarna, de är gjorda på plats. Så att säga. När jag byggde karossen så då satt det här ihop alltihopa. Sen har jag sågat isär och byggt dem på plats med alla kanter och grejer, dropplister och allting sånt där. Just jag skulle vilja jobba mer med finishen och sådana små saker, men jag har inte haft tid till det helt enkelt. Jag var tvungen bara få lite funktion på allting. Jag är nöjd med det. Den här rutan den kommer från en Toyota Celica och där har jag gjort en rörkonstruktion runt om med stålrör som har svetsat och böjt och grejat. Och sen har jag gjort en glasfiberavgjutning av rutan som jag har satt dit på den här ramen som sitter här under som en förstärkning. Och sen jävlar, de har du verkligen lyckats med. Jag tyckte det fattades någonting när jag inte hade dem. Så jag ville göra någonting. Jag testade lite olika varianter på. Och så vart det bestämt att det vart så här. Och det är Divinycell. Sen är det tunt med glasfiber utanpå. Som är ganska sköra de här. Man får ta det försiktigt. Stolarna, de köpte jag faktiskt nya. Det var det enda som jag köpt nytt till bilen. Och de kommer från Saab 900. Jag fick såga av dem under till så att de kom ner så mycket som möjligt. Och sen instrumentbrädan här, den sänkte jag då ner så mycket det gick. Och sen gjorde jag då en glasfiberform. Eller ja, som jag klädde lite grann där. Man skulle kunna jobba mer med finish och sånt där, men det får vara så här. Vindtorkaren kom från en Mercedes. Vilken vet jag inte, men det var en Merca i alla fall. De här baklyserna, de var ju helt nya på den tiden. Så jag tyckte de passar. Jag hittade dem på skroten där då. På Saab-skroten. Och det var ju att det var krockade bilar så här som jag fick ta grejer ifrån. Det var ju moderna bilar också som krockade. Så det är ju grejer från
gamla bilar. Och nu är det svårt att få tag på delar, så nu när jag skulle bygga ihop den igen då. Nu fick man ju leta på nätet och köpa begagnade delar från folk som har sparat och samlat på sig. Sen har jag försökt att spara Saab-looken på det här ytan lite grann. Bara för att liksom retas lite grann med Saab. Och det här är en vinge som jag har gjort om. Det satt på en Corvette först, men sen har jag gjort om den, format om den. Sen har jag satt dit bromsljus och baklysen i ingjutna lyser lite snyggt så här på kvällen. Den här bakrutan, den är från Saab. Jag tror det är en kombi kupé. Jag kommer inte ihåg vilken årsmodell, men den tyckte jag kunde passa in. Och då förra gången när bilen var röd, då hade jag inte som man såg motorn, utan då hade jag en hatthylla här bakom, över motorn. Och det var en sån grej som jag ville ändra om. Jag hade sett andra bilar som har att man kan se motorn så här. Jag tänkte, det kan jag också göra. Så det är lite kul. Det gjorde en inre bakruta bakom nackstöden. Den går lite tystare, för den lät väldigt mycket förut. Jag vet inte var idén kommer ifrån, men jag tänkte jag måste göra någonting här. Och då gjorde jag, det byggde kolfiber. Och sen de här öppnar sig med hjälp av såna här vakuumklockor när jag sätter på kupéfläkten. Men det var höga trösklar. Ja, men det går bra att ta sig in. Så. Men ratten måste man plocka bort, för annars så kommer man inte ner. Så den är typ godkänd med den här ratten. Oj jävlar! Oj då! Ja, du behöver ingen mer hästkrafter kan jag säga. Det räcker det där. Det räcker. Och det bara sticker. Ja, det är lite kul med turbo tycker jag, för det händer lite grann när den laddar på. Hur mycket använder du den här då? Nej, inte mycket alls. Det blir bara någon liten tur då och då. Den är inte så bekväm att åka i, det kan jag inte säga. Men det är lite kul att ta ut den då och då. Det är härligt motorljud i bilen. Ja, det är superfint. Och vad glad jag blir. Vad har du fått för reaktioner då när du är ute med den här? Jo, men det är jättekul. Många som undrar vad det är för någonting. Och alla tycker den är fin. Jag kommer ihåg faktiskt första natten då, efter att vi hade suttit och snackat. Så började jag på att fundera på hur jag skulle bygga och vad jag skulle använda för någonting. Och jag gick ut och mätte på bilar och kollade hur höjden var på olika chassi. Och så kom jag på det att jag kunde ta Saab. Jag gick och mätte på den. Sen ringde jag då min kompis. Så fick jag gå och titta på deras skrotgård. Sen på den vägen är det så. Så det var... Ja. Man kan säga att det är byggt av skrot då. Ja, det är det. Så när fläkten som sitter där, den startar när den här termostaten slår till. Så den brukar gå några gånger tills den har svalnat. Så här går ju kupéluften. Den kommer ju här. Och sen kommer
kylluften som kommer härifrån, den går in då här. Och på andra sidan så går den in på intercoolen. Tusen tack för att du har tagit tid att visa upp din bil. Ja, tack. Uppskattas verkligen. Och sen hoppas att jag ser dig på någon träff här ute sen. Jo, jag ska försöka ta mig tid att åka och kolla lite också. Mm. Och då kanske vi syns i sommar då? Ja, hoppas det. Hej på dig! Hej.